Hej och välkomna till Kalla fakta. Kyrkan borde väl vara en fridens boning där godhet och förståelse präglar verksamheten. Men då kan vi berätta att många församlingar utpekas som usla arbetsplatser där maktmissbruk och lagbrott är vanliga. Vi kan också berätta om den färdigutbildade prästen som inte blivit prästvigd och alltså i praktiken fått yrkesförbud därför att biskopen tyckte så. Och han behöver inte ens motivera sitt beslut. Och under tiden som kyrkorna töms så köar svenskarna för att bli spådda i kort eller bota sjukdomar med hjälp av kristaller. En svensk arbetsplats i kris. Alla lagar som finns tycker att de har brutit mot här. Och de ansvariga tiger. Men vem är det som är initiativtagare då? Vi vill bara ställa några frågor. Inga kommentarer. Tack så mycket. Vad står vår kyrka för idag? Är det kärlek? Fler och fler dras till healing, kort och kristaller. Samtidigt som allt färre tror på Jesus Kristus. Däremot så lär ungefär 25% tro på astrologi och 40% på telepati. Vi är lite färre än vanligt idag. Kalla fakta om hur Svenska kyrkan möter vågen av nyandlighet. Det är en katastrof om vi stänger in oss i våra sakrala utrymmen. Döper jag dig till Faderens och Sönnens och den helige Ons namn. I Nordnorge duger hon som präst, men i Sverige blev hon utestängd. Detta var en fruktansvärt chock för mig. Och den ansvarige. Tack så mycket. Vill inte ge någon förklaring. I förra veckan lades de sista utredningarna som definitivt ska avskaffa statskyrkan. Den andliga och världsliga makten har hängt ihop sedan Gustav Vasas tid, men nu ska det bli annorlunda. Men allt förändras inte. Kyrkan kommer att fortsätta att vara arbetsgivare och alldeles för ofta en dålig arbetsgivare. De tre exempel vi ska visa är inga ovanliga undantag. Lunds stift, som våra exempel kommer ifrån, är inte ens värst. Totalt ligger ett hundratal anmälningar mot olika församlingar hos Yrkesinspektionen. För det är inte särskilt lugnt och fridfullt i Guds hus. Jag känner mig väldigt kränkt, fruktansvärt kränkt. Förtalskampanjer, mobbing, tillhör det dagliga livet här för personalen. Ja, jag känner mig mobbad. Förlåt? Det här är olaga intrång. Vi vill bara ställa några frågor. Skanör Falsterbo är en idyllisk bygd längst ute på Skånes sydvästspets. Den här tiden på året råder ett fridfullt lugn, åtminstone på ytan. Men i församlingen rasar en strid om barnverksamheten som blomstrade för ett år sedan. Idag är den helt nedlagd. För oss var det lite grann vårt andra hem under de här åren. Och vi blev enormt varmt mottagna när vi började dit där. Det var allt. Om det var någon som hade problem, personliga problem, eller man var ledsen, om något barn var ledset, så var det alltid någon som hjälpte dem, till hand om dem. Här i maj månad 97, då hade vi en fulltäckande verksamhet från 0 upp till 12 år. Och fullt av liv och rörelse alla dagar nästan i veckan. Vad var det som hände sen? Ja, hade jag visst det idag så hade jag varit jätteglad. Men jag vet alltså inte vad som har hänt.
Trots att kyrki, som besökarna kallade det, var populärt bland barn och föräldrar, ville arbetsgivaren göra om verksamheten utan att ens rådgöra med personalen. Och nu vill Svenska kyrkan i Skanör lägga ner den helt. Kyrkorådet säger att den är för dyr, så nu går personalen istället hemma med full lön. Och det ser inte bättre ut än att arbetsgivaren till och med är beredd att förtala personalen för att bli av med Birgitta och hennes kollegor. Kalla fakta har gjort allt för att få arbetsgivarens förklaring till det som har hänt. Men det här är så nära vi kommer, chefen i Skanör, kyrkoherde Anders Rydberg. Förlåt? Det här är olaga intrång. Vi vill bara ställa några frågor. Kyrkliga samfälligheten i Skanör har fattat ett politiskt beslut på kyrkoherdens inrådan om att ingen får lov att tala med oss. Ja, nu står vi utanför kyrkan i Skanör och det var här i det här gula huset bakom dig som barnverksamheten pågick. Varför begärde du att yrkesinspektionen skulle komma hit? Ja, det var främst den kränkande särbehandlingen av personalen och att de blev mobbade och att förtalskampanjen var särskilt fruktansvärd som drevs mot personalen här i kyrkans hus. Yrkesinspektionen tog anmälan på allvar och förelade pastoratet i Skanör ett vite på 100 000 kronor. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag ren. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Ingen av oss blir präster för att bli arbetsledare. Vi blir präster för vi kallar därför präster för att kunna Guds ord förvalta sakramenten. Men sen har vi ju den ordningen i kyrkan att kyrkoherden är arbetsledare. Somliga av oss människor är jätteduktiga på ett område men inte duktiga just som att vara arbetsledare. Det, att vara kyrkoherde är egentligen en alldeles annan tjänst än att vara präst. 22 april 97 dyker ett anonymt brev upp hos yrkesinspektionen med allvarliga anklagelser mot kyrkisk personal i Skanör och framförallt mot föreståndaren Birgitta Flink. Brevet påstår att hon begått något som man kallar psykisk våldtäkt på några icke-namngivna anställda. Så småningom kommer det fram en lista om 9 namn som har undertecknat brevet. 7 av dem har väl aldrig besökt kyrkans hus överhuvudtaget. Sett mig eller Birgitta i verksamhet när vi arbetat ihop med barnen eller vuxna människor. Det är klart, det har gjort en ledsen tidigare, men det brevet, det gjorde en väldigt, väldigt arg. Hej, är det Karin Gustafsson? Ja, jag har precis haft en askonstans mässa. Jag förstår det. Jag skulle vilja ställa några frågor till dig. Du ställer inte upp? Det gäller det här brevet som du har skrivit om Birgitta Flink, där du bland annat har sagt att hon har begått psykisk våldtäkt på er. Karin Gustafsson arbetar i Skanör Falsterbo pastorat och står på listan av dem som har skrivit brevet. Hon är också ledamot i kyrkorådet, vilket ger henne en arbetsgivarroll. Karin Gustafsson är en av dem som politiskt driver barnverksamhetens nedläggning. Det skulle vara väldigt spännande att få din version eftersom vi kommer och, eftersom vi har träffat de andra personerna. Varför vill du inte uttala dig om det här? Jag uttalar mig tillsammans med de andra så fort. Kan du ordna det? Så att vi får träffa er allesammans. Vill ni ordna som ordnar det fram? Vill du att vi ordnar det? Ställer du upp på en intervju i så fall? Vi har förstått det som att du är initiativtagare till det här. Kan Nej, inte du? Det är jag. Men vem är det som är initiativtagare då? Vi börjar förstå att det kommer att bli svårt att få veta vad som ligger bakom nedläggningen av kyrkan och vad som ligger bakom brevet. Vi bestämmer oss för att ringa runt till de som skrivit under brevet och återkomma till Skanör senare. Under tiden åker vi till en annan idyllisk ort i Skåne som också den härjas av konflikter i kyrkan. Det är Sövde i närheten av Sjöbo där tvisten delat bygden. I Sövde pastorat började problemen när en ny kyrkoherde anställdes. Snart hamnade vaktmästarna i konflikt med den nya kyrkoherden och sen var det kantorns tur. Hon och kyrkoherden hade svårt att samarbeta.
Det som kantorn skulle göra ena veckan var fel nästa vecka. För det första så blir man ju väldigt osäker på sig själv. Med sömnsvårigheter, koncentrationsproblem. Orkar inte, jag tappar glädjen också inför mitt arbete. Mona tycker att kyrkoherden behandlar henne auktoritärt. Till exempel drev han igenom inköpet av en orgel som Mona inte tyckte fungerade. Efter 2 år av samarbetssvårigheter sjukskriver Mona sig eftersom hon inte orkar längre. Hon är borta i över 1 år. Yrkesinspektionen kopplas in. Tyvärr har vi ju fått gå in i konflikter som inte har blivit lösta på ganska lång tid, så att säga. De har fått cementeras, kan man väl säga. Och där har ju de inblandade personerna inte vågat ta i det förrän kanske efter när någonting har exploderat. Det är lite olyckligt. Yrkesinspektionen förelade också pastoratet här i Sövde ett vite på 100 000 kronor. Kalla fakta har sökt kyrkoherden i Sövde, men han vill inte uttala sig. Men brevet i Skanör då? Hur var det nu med den psykiska våldtäkten? Vilka är det egentligen som har skrivit brevet? Jag upplever det snarare att det är ett brev som kommer från arbetsgivaren. Med det och att man har använt sina fruar och några släktingar och andra som har skrivit under det. Eller under, det var det inte, utan det var anonymt från början, men namnen har ju senare kommit fram. Sjögren? Ja, är det Margit Sjögren? Ja, det är det. Ni har skrivit någonting här om en, någonting som ni kallar för psykisk våldtäkt. Jag undrar lite vad ni menar med det. Det står faktiskt inte i brevet. Det står i brevet. Jag begriper inte vad det står. Psyke 5. Ja, där står det psykisk våldtäkt. Ja, vad menar ni med det? Ja, det vet jag inte. För att, att jag slutade långt tidigare. Och jag har aldrig önskat något högre än när jag fick syn på det här brevet. Än att vi fick träffa de här människorna. Och fick prata med dem. Man vill inte stå till svars för detta. Men du vill inte kommentera att du har varit med och skrivit under det brevet? Nej, jag tycker det är oerhört fräckt att bryta sig in så här. Men du har varit med och skrivit det brevet? Delvis med, kan inte förneka. Men vad menar ni med psykisk våldtäkt? Jag har sagt inga kommentarer. Tack så mycket. Det är inte bara personalen inom barnverksamheten i Skanör som upplever sig kränkt av sina arbetsgivare. Kyrkvaktmästare Stig Jönsson har känt sig trakasserad i flera år av en präst i församlingen. Ett exempel i raden är att Stigs alla personliga tillhörigheter var kastade när han kom tillbaks från semestern. Det är maktfullkomlighet här och det är, vad ska man säga, maktdemonstration, och då tycker jag att det finns ingen möjlighet att komma överens med en sådan arbetsgivare som inte tar åt sig eller tar emot oss. Vi mår illa här. Så att jag tror inte det, om de åtminstone kunde säga förlåt. Aldrig de har sagt. Prästen har erbjudits att medverka i Kalla fakta, men har avböjt. Varför har kyrkan sådana arbetsmiljöproblem? Vi vänder oss till Yrkesinspektionen som gjort en granskning av kyrkliga arbetsgivare i Lunds stift. En av erfarenheterna också som vi fick när vi var ute och intervjuade så många präster, faktiskt 79 stycken, det var ju det här att ojsan, det här med arbetsmiljö, det här med personalfrågor, det hinner jag inte med, och det tycker inte jag är tillräckligt intressant, utan församlingsarbetet är det som ska gå först, alltid, alltid. Men jag har träffat personer här som har varit i konflikt i flera år och som... Jag har tyvärr inte varit här i flera år. Jag kan alltså inte svara på vad som hänt flera år. Jag bara vet att jag är inne i mängder av konflikter och problem i detta stift just nu, där jag så gott jag kan med alla mina medarbetare försöker gå in så snabbt som möjligt. Och det tror jag hör till det viktigaste, att komma in så snabbt som möjligt, att få signalerna att någonting håller på att gå snett. Tror du att ni har orken och kraften att reda ut de här problemen?
Ja, vi har i alla fall, orken har vi och viljan har vi. Kraften hoppas jag att vår Herre ger oss. Man måste våga ta tag i konflikter, man måste våga lösa saker. Man kan inte sopa det under mattan, det måste få komma fram i ljuset. Om söndagen går jag i kyrkan och får höra de här orden, frid på jorden och kärlek till människor, då undrar jag, vad står vår kyrka för idag? Är det kärlek? Det är inte bara i Skåne som kyrkan har problem. Statistik som Arbetarskyddsstyrelsen har tagit fram för Kalla faktas räkning visar att det är dubbelt så vanligt med dålig arbetsledning, med mobbing och trakasserier i Svenska kyrkan om man jämför med andra arbetsplatser. Vår reporter Lennart Lundberg har frågat ärkebiskopen K.G. Hammar varför Svenska kyrkan är en sån dålig arbetsgivare och bryter mot så många lagar. Det finns ju ingen strävan efter att bryta mot alla tänkbara regler. Däremot så vet jag att detta att vi är en väldigt decentraliserad kyrka. Vi har tusentalet arbetsplatser. Det är otroligt många ställen där det skulle behövas bättre kompetens i arbetsrättsliga frågor än vad vi har idag. Och då kan man möta bristande kunskaper om systemen. Och detta har ju också lett till stora satsningar på utbildningar i arbetsmiljöfrågor och arbetsrätt och sådant. Men det finns många fall som går ända upp till Arbetsdomstolen som handlar om brott mot just medbestämmande lagen. Mm. Jo, visst. Det sker övertramp, det vet jag. Är det här ett problem för dig som ärkebiskop? Ja, det beror ju på. Alltså, i så fall är det ju ett problem därför att det allting kunde vara bättre. Va? Det hade varit roligare om kyrkan hade framstått totalt sett som en mycket bra arbetsplats. Vad kostar de här problemen för kyrkan? Menar du ekonomiskt eller du menar i relation till svenska folket? Eller? Det är klart att det kostar på båda sätt. Ja. Hur tror du att de här många bråken påverkar bilden av kyrkan? Ja, det hade ju varit bättre om de inte hade skett, va? Kyrkan har fått ny konkurrens. Den nya andliga rörelsen lockar allt fler svenskar. Det är den största nya filosofin som är radikalt genombrytande sedan kristendomen. Vi ska återkomma till frågan om New Age, men först ska vi träffa nästa generations kyrkobesökare. Om de nu någonsin blir det. Det blir allt färre som konfirmerar sig. Nu är det mindre än hälften av alla 15-åringar. I somras var vi med på ett konfirmationsläger på Norrby skär utanför Umeå. Du är alltid mycket mer än vi någonsin kan förstå. Du är nära ändå. Ja, innan jag skulle hit så kände jag jättemycket att jag tänkte säga att jag kommer aldrig konfirmera mig, för att känna att ja, det skulle kännas så. Jag tyckte inte om kyrkan liksom. Jag kände mig väldigt skeptisk mot kyrkan. Jag tänkte egentligen inte fara hit. Men det gick inte att beställa. Levande och döda. Vi tror på den heliga ande. Det är ju en dröm till var och vara här ute. Vet du. Det är inte kyrkan att vara här ute. Det är ju ofta en stor besvikelse för dem när de kommer hem och så är det samma gamla vanliga där. Nej, inte amen. Det är ingen bön. Det är svårt att få de här mötena som är på lägret att finnas med liksom i verkligheten sen. De där gudstjänsterna, jag fattar ingenting. Det är så här man måste kunna. Då tänkte jag, jaha, det lär inte bli så kul. Ja, prästerna i vanliga kyrkor tycker jag pratar för äldre människor. Om man går i kyrkan, till exempel Svenska kyrkan vanliga så här. Då är ju nästan bara gamlingar där, alltså, man ser ju det. Ja. Det vi har inte hemma. Nej, precis, här. Det är lite hårt, de bara tycker vi är jobbiga. Liksom. Ja. Präster och andra verkar inte lägga sig vind om att verkligen göra det läckert, lustfyllt som Jesus gjorde.
Alltså där finns ju både vreden och älskan och glädjen och sorgen och allting. Utan det är, på många ställen tycker jag, väldigt monotont. Larsa, vår präst, är väldigt bra för att få det tråkiga, det kristna, kyrkokristna, att bli intressant. Att man kan på något sätt tänka på vad de säger. Kommer du fortsätta gå i kyrkan, tror du? Nej, jag tror inte det. Därför att då kommer man bara tillbaka till det där tråkiga. Och då liksom, det ger mig ingenting. Men du har tvekat om du skulle konfirmera imorgon också, in i det sista här, ja, har du funderat? Verkligen. Hela tiden har jag känt sig. Jag har känt att jag inte ska konfirmera mig. Men nu har jag bestämt mig, eller jag tänkte så här igår att jag gör det nog och så. Jag har ingen aning vad jag ska göra. Jag tror att det kommer lite så där bara se. Får se hur det blir. Hela natten har jag grubblat. Och man tvivlar ju alltid, så det, jag känner mig ju inte kristen. Jag kan inte säga att jag tror på en gud så där, men jag konfirmerar mig ändå. För jag tror på något. Så du tror att du kommer att göra det? Ja. Det kan hända att jag får någon känsla av att nej, jag vill inte. Det är lättnad att det är över, att själva konfirmationen är över, men det känns ju ingen skillnad för mig. Jag har inte förändrats någonting på grund av det där. Fast ändå är det skönt på något sätt att ha det överstökat. Kyrkan blir inte mitt i byn för ungdomar som växer upp. Den är inte det för deras föräldrar, och ja, hur ska den kunna vara det för dem? På så sätt så är kyrkan i en väldig kris. Just därför att kyrkan håller på att bli någonting i marginalen i samhället. Åh, 3, 2, 1, kör! Ja, Anna Persson, du är nybliven präst och en av dem som ska lotsa kyrkan in i 2000-talet. Tror du att de här kommer att gå i kyrkan? Jag får väl se. Jag känner igen mig väldigt mycket i de här ungdomarna. Det var en kille som sa, gudstjänst, jag fattar ingenting, sa han. Och en annan tjej sa att det säger mig ingenting, sa hon. Jag känner igen mig i det där. Om du inte var präst, skulle du gå i kyrkan då, tror du? Jag har just ställt mig den frågan många gånger. Alltså, hur mycket skulle jag gå i kyrkan om jag inte jobbade i kyrkan? Och det är tveksamt om jag skulle gå särskilt ofta. Inte för att jag saknar en tro såklart, men för att ofta tycker jag att språket i kyrkan eller utformningen blir sån att det säger mig ingenting. Det berör inte min vardag eller det som jag sysslar med till vardags. Hur kan man få det att göra det då? Ja, jag tror man släppa in vardagen i kyrkan? Jag tror faktiskt att språket är en ganska viktig nyckel till att börja med. Jag tror att kyrkan behöver lära sig att uttrycka saker och ting på ett helt annat sätt. Jag tror att det går att säga samma saker som de traditionella med helt andra ord. Och därigenom så tror jag att vi kan möta framtiden av de här ungdomarna. Vi ska tala vidare om det. Frågan är vad svenskarna tror på egentligen. En undersökning visar att bara 7% tror att Jesus var Guds son, medan 25% tror att det stjärntecken vi är födda i spelar roll för hur våra liv ska bli. Att det har dykt upp så många rörelser och att de drar till sig så pass många människor, det är ett problem för Svenska kyrkan. Det är den största nya filosofin som är radikalt genombrytande sedan kristendomen.
Människor söker idag enormt. De får inte tillfredsställelse inom de traditionella andliga rörelserna. Och det finns så mycket substans i de här grejerna. Traditionellt kristna värderingar håller på att, att gradvis försvinna från vårt samhälle. Så det finns ju studier som pekar på att kanske 6-8% av svenska folket tror bokstavligen att Jesus var Guds son. Och däremot så lär ungefär 25% tro på astrologi och 40% på telepati. Välkomna hit idag allihop. Vi är lite färre än vanligt idag. Och det är väl kanske vädret som gör sitt till. Jag tänkte att vi så här i upptakten av det nya kyrkåret skulle sjunga en adventsalm, nummer 421. En som vi inte sjöng i söndags i kyrkan. Svenska kyrkan som länge har funnits mitt i byn i det här samhället inte är riktigt tillräckligt exotisk. Det är alltid lite roligare med sånt som är lite nytt och lite exotiskt. Och vad man än kan säga om Svenska kyrkan, någon exotismstämpel finns det inte på. Under århundraden. Inkvisitionen har gått hårt fram mot människor. Häxor brändes på bål. Det var inte fint att vara häxa. Idag är det inne att vara häxa. Vi söker ju svaret på de stora livsfrågorna. Och det är mer och mer människor som gör det idag. Ja, du kan du kanske ta din vänstra hand som är den intuitiva handen. Det är ett sug efter en kvalitet i livet som vi saknar. Jag menar, vi jobbar och sliter och köper grejer och vi är inte lyckligare för det. Kolla den ovanpå kortet här och kolla om det är något kort som drar speciellt. Jämfört med de stora religiösa traditionerna där det finns kanske en helig bok man ska följa eller en grundargestalt som man ska tro på, så finns det alltså en mångfald inom New Age. Att vissa människor kanske är intresserade av spådomar och då är det okej. Okay. Andra människor är det inte och det är lika okej. Okay. Vissa människor går till healing och tycker det är spännande och det accepteras. Och den som inte är intresserad av healing, då är det också okej. Okay. Det är en slags ganska otymplig och oformlig skara av både tekniker och modeller och tankeströmningar som har som huvudsakligt syfte att man på olika sätt kommer i kontakt med en osynlig värld eller makt eller kraft som också påverkar ens eget öde. Hur går det att dina morföräldrar för dina föräldrar? Människor behöver så här lite roliga grejer, lite stenar och lite kort och sådär. Det är en hjälp till att göra det lite lekfullt samtidigt. Det, inte ha det så seriöst va, som det annars är kyrkliga och allt det där. Stora ljusvarelser, höga ljusvarelser, kommer att planera att ta ner ett blått ljus över hela världen. Man kan aktivera varje energicentrum. Det ser ut så här. Exakt. Så får man repetera, kanske hålla på 10 minuter på den del av kroppen som behövs och dra ur spänningen. En del av New Age är extremt kopplat till personlig framgång och personlig lycka, att man ska må bra och känna sig bra. Och det finns nästan ett slags förnekande av ondskan i de här rörelserna. Där den kristna tron mycket starkt hävdar de moraliska konsekvenserna. Man måste göra någonting i enlighet med sin övertygelse. För de svagaste, för de fattiga. Och det finns också en ganska tydlig bild av ondskan, det fasansfulla, inbyggt i den kristna tron. Det är väldigt, en hel del av New Age beskrivning av det onda, det är mer att ignorera det. Man ska se hela tiden se positivt, gå framåt. Allting är någon slags evolutionstänkande framåt.
tror att vi har missat att fånga upp mycket av det andliga intresse som finns och att det har sökt sig andra vägar. Många tycker att de kan kyrkan, kan kristendomen, och då kanske det är mera spännande med något som är annorlunda, som är nytt. Det handlar egentligen då om vi från Svenska kyrkan inte förmår att möta det här längtan och det här behovet. Och jag tycker egentligen att det viktiga för oss är inte att hacka på det som kallas för New Age, utan att ägna oss åt någon typ av självrannsakan inför framtiden. Jag känner inte att om jag vänder mig till kyrkan att jag får svar på mina frågor. För de har inte svaren som jag upplever. Den ger inga förklaringar på allt det paranormala. Det som man arbetar med inom parapsykologin. Förklara nära dödenupplevelser, utomkroppsliga upplevelser, andra dimensioner. Klärvoajans, medialitet, chakras, livsmeridianer, akupunktur. Allt det här som är en övergripande filosofi. För 15 år sedan så var det bara en och annan som pratade om reinkarnation i Sverige. Idag är det över 2 miljoner svenskar som väljer reinkarnationstro framför klassisk kristen uppståndelsetro. 2 miljoner. Det är en katastrof om vi stänger in oss i våra sakrala utrymmen och bara tänker på att vara renläriga, utan jag vill ta risker och låta Gud vara ute i den värld som han har skapat. Och jag kan ju se som teolog att jag har återerövrat min bibel ju mer jag har tagit intryck ifrån de här frågorna utifrån. Och den här boken när man har ont i axeln eller stressad eller någonting, så lägger man den på den här onda axeln. Den hjälper att vara mer förankrad, mer i kontakt med verklighet. Och det är väldigt ovanligt. Men det är kodat. Här finns det en gemensam ström mot ljuset. Med lite flum här och där, men okej, vi behöver kanske lite parfymer och lite dofter och lite sånt här också, som sakral smörjmedel i en hård värld. Kyrkans framtid vilar naturligtvis utifrån kristens synpunkt i andra händer än våra, så det behöver vi inte vara oroliga för. Men rent, ska vi säga, praktiskt så måste vi, om vi ska kunna fånga det här, ta oss och fundera på vad gör vi för att möta det. Har kristendomen anledning att känna sig hotad av den här nya andligheten? Inte hotad, tror jag inte. Men däremot tror jag att vi, precis som biskop Ytterberg sa, kan lära oss väldigt mycket. Och jag vad tror kan att vi ska lära oss av blått ljus och kristaller? Och ja, jag vet inte om jag kan lära mig så mycket av just det. Men det jag tycker är viktigt i det här, det är människors andliga längtan som jag verkligen vill ta på stort allvar. Sen är det ju faktiskt så att det här med New Age, det är inte, vad ska jag säga, samma sak. Det finns så väldigt mycket under det som kallas för New Age. Så och kyrkan har inte varit tillräckligt bra för att ta tillvara den andliga längtan hos människor? Nej, uppenbarligen inte. Eftersom det inte, vad ska jag säga, folk kommer inte till kyrkan utan de söker sig till det här istället. Och jag tror att det beror på bland annat att det finns så många snabba svar. Vi behöver lära oss i framtiden att profilera oss som kyrka. Vi blir tvungna också när vi skiljs från staten. Vi behöver profilera oss och tala om var vi står. Men jag tror också att vi behöver ta tillvara vår särskilda stämning i kyrkan. Nämligen att vi har högt i tak och att vi har inga snabba svar. Du talar mycket om att vardagen måste in i kyrkan. Att de vardagliga problemen, människors vanliga liv. Mm. Hur gör man det?
Ja, hur man gör det kan nog vara olika från plats till plats, men jag tror att det är väldigt viktigt att utgå från människors behov och människors vardagstankar. Du driver samtalsgrupper i din församling. Mm, det gör jag. Någon sorts samtalsgrupper som liknar strukturerad vänskap eller vad man ska säga. Av typen, ja, ungefär som i tolvstegsrörelsen då, anonyma alkoholister eller i kvinnorörelsen eller liknande. Det handlar om att, om sig själv. Ja, det handlar om att mötas helt enkelt, dela erfarenheter. Där liksom, ja, vardagserfarenhet läggs till vardagserfarenhet, sår läggs till sår. Din botten möter min botten och där händer någonting i mötet mellan människor. Någonting som jag kallar för Gud då. Finns det något skäl att samarbeta med New Age-rörelsen och med de här strömningarna? Mm. Jag tror att vi kan lära oss mycket av språket. Jag tror att vi behöver lyssna mycket till människors behov av ett annat språk. Att uttrycka saker på ett annat sätt. Däremot blir jag väldigt, väldigt upprörd av att det som kallas New Age blir väldigt mycket de starka människornas tro. Det har inte mycket att säga till mig när allting rasar. Och jag tänker, kan Gud hjälpa till med. Ja, jag känner ibland att när Estonia går under och när allting rasar, vad är det jag längtar efter? Det hjälper mig inte så mycket att jag har en aura, utan då längtar jag efter någonting som kan säga mig någonting om bråddjupen i mitt inre. Tack, Anna Persson. Tack så mycket. Ja, biskop Lars Eckerdal blev inte glad när vi började ställa frågor om hans prästkandidat Lena Oredsson. Hon bestämde sig sent i livet för att bli präst och 52 år gammal var hon klar med 5 års präststudier. Nu återstod bara prästvigningen. Och då fick hon plötsligt nej. Biskopen i Göteborg vägrade att prästviga henne. Hon har fortfarande inte fått veta varför. Hans beslut har skadat mig väldigt mycket och inte bara mig utan min familj. Jag kunde inte förstå varken biskopen eller Gud. Allt var ju klart och Lena Oredsson var tjänsteplacerad i Göteborg. Men plötsligt vill inte biskopen prästviga henne. Nu jobbar Lena istället som präst i Tromsö, längst upp i nordligaste Norge. Döper jag dig till faderens och sönnens och den helige ons namn. Han blir inte ledsen. Han blev inte ledsen. Jag har fått lämna min familj. Också att han har skapat en bild av mig som jag inte tror är sann. Det finns mycket vrede. Det gör det eftersom jag menar att det inte är riktigt. Jag menar att hans beslut inte var riktigt. Och framförallt att han fattade sitt beslut utan att ha något samtal med mig. Jag fick aldrig möjlighet att förklara eller försvara mig för de punkter som han gav som skäl varför han inte längre var beredd att prästviga mig. Beskedet kom som en chock. För biskop Lars Eckerdal hade ju godkänt Lena och placerat henne i Bergsjön utanför Göteborg. Men varför han plötsligt tog tillbaka sitt intyg vill han inte kommentera. Så vad som gör en olämplig, det vill du inte tala om alltså? Nej. Och varför inte då? Därför att det beror på en bedömning av en förutsättning för en enskild person. Och det är en bedömning som man gör under samtal som har enskild karaktär. Det för man inte till torgs. Nej, men Lena vill att biskopen offentligt ska berätta varför hon skulle vara olämplig som präst i Svenska kyrkan. För det vet hon inte ens själv. Möjligtvis kan han tycka att jag är för självständig. Att jag gör för mycket på egen hand. Att jag tar för många initiativ. Ja. Jag fick ingen klar motivering. Han drog upp några saker. Ja,
Det ena var en incestanmälan som jag hade gjort en familj i min närhet. Det andra var att jag hade kontaktat en kvinnlig präst i Göteborgs stift med förfrågan om hon ville bli min handledare under det första året som pastorsadjunkt. Men Lena tror att det avgörande var att de ville byta från Göteborg till Uppsala stift, där hennes man bor. Hans ändrade beslut kom 2 veckor efter det att han hade fått telefonsamtal från Uppsala stift, dit jag hade sökt. Han tyckte att jag hade handlat egenmäktigt. Det var hans sak att göra det. Lena tror att det här kan vara orsaken, men kräver att få en ordentlig motivering. Och hon har stämt biskopen i tingsrätten för felaktig myndighetsutövning. Och Eckerdal är mycket irriterad över alla frågor som rör Lena Oredsson. Dessutom är det så att detta är ett ärende som är under rättslig prövning, och det är god ton att då kommenterar man inte. Dessutom är det god ton att det man är ense om i förväg också respekteras. Tack så mycket. Men... Jag är besviken på dig. Jaha, biskopen vill inte ens diskutera varför han inget vill säga. Lenas juridiska ombud menar att biskopen inte får ta tillbaka ett intyg om prästvigning, om det inte finns starka skäl. Han har inte, som jag har förstått det, på något sätt uttryckt varför just de här händelserna och varför Lenas agerande då i de här situationerna skulle göra att hon plötsligt blev olämplig. Och det där Lena då också fortfarande känner en stor förvirring, naturligtvis, för hon förstår fortfarande inte. Ja, men varför har detta gjort mig olämplig som präst? Eftersom allting var klart med alla papper, tjänsteplacering, handledare som var utsedd. Eftersom jag hade fått goda vitsord under hela vägen. Så detta var en fruktansvärt chock för mig. Och den skriften ingår i Svenska kyrkans bekännelseskrifter. Hon var inte, kom inte direkt från gymnasiet, om man säger så. Så i den meningen så var hon ovanlig, därför att hon hade betydligt mer erfarenhet när hon kom hit än vad flertalet av våra studenter har. Ja, en mycket engagerad person. En person som hade stor längtan efter att få bli präst och en längtan efter att få förkunna och predika. Hur reagerade du när du fick höra att hon hade fått nej från biskopen? Ja, det var ju en överraskning och en chock för oss alla som fanns nära henne här. Både för studenterna, som där det skapade en stor oro. Och naturligtvis var det en stor överraskning för oss, för att vi visste ju att hon ett halvår tidigare hade fått ett ja. Och vi hade inte sett någonting som tydde på någon förändring som hade ägt rum under den tiden. Man följde en aristoteliansk filosofi som skilde mellan... En prästkandidat har en lång väg att vandra fram till prästvigning. 5 år av teologiska studier plus ett antal praktikperioder. Längs hela vägen ska antagningsgrupper och handledare godkänna honom eller henne. Men det är klart alltså att biskopen har alltså en utomordentligt stark position här när det gäller att säga ja eller nej. Den som nekas vigning ska få en motivering till personlig motivering till varför man får nej. Det är viktigt alltså. Men biskop Eckerdal gav aldrig Lena en personlig motivering, så hon anmälde honom till ansvarsnämnden för biskopar. Dessa handlingar finner ingenting om innehållet i samtalet. Men däremot finner du i de handlingarna att jag inte kan gå in och kommentera vad Lena Oredsson påstår. Att du jag har förhindrat till det. Ja, vad jag sagt eller inte sagt. Det är jag förhindrad att kommentera. Ansvarsnämnden vet också att jag är det.
Nej, ansvarsnämnden fick inte heller någon förklaring av biskopen. Trots det ställer sig nämnden helt på Eckerdals sida och finner inte anledning att räkna med att Eckerdal lagt några ovidkommande skäl till grund för sitt beslut. Den bedömningen gör man alltså utan att utreda själva kärnfrågan. Nämligen, vad är det som gör Lena olämplig som präst? Han har alltså inte svarat på vår fråga. Och därmed så har han alltså åberopat den situationen som kyrkolagen talar om. Han får inte tala. Men borde inte ni utrett om han får tala eller inte? Ja, det är väl det vi har alltså tagit ställning till här. Att vi har alltså kan inte driva utredningen vidare när han alltså hänvisar till att han inte kan lämna de här uppgifterna. Det enda skälet som jag kan se är att han vill inte yppa. Han vill inte yppa de skäl som han har lagt till grund för att ändra sitt beslut. Så det är det enda skälet jag kan säga till. Varför han gömmer sig bakom tystnadsplikten. Tystnadsplikten gäller bara vid två tillfällen. Vid enskild själavård eller bikt. Eckerdal hävdar att samtalet med Lena var själavårdande. Karl Nordström är expert på kyrkorätt. De har en absolut tystnadsplikt. För innehållet i samtal där det är förutsatt mellan parterna att det ska vara tystnad och det gäller den enskildes livssituation och hans tro. Men själva beskedet att du kan inte bli präst av det och det skälet? Nej, det tycker jag inte kan vara något själavårdsamt. Nej, det är ju inte ett själavård att man talar om för någon att han inte är lämplig för ett visst yrke. Nej, enligt den främsta experten på området är detta inte själavård. Men i praktiken är det biskopen själv som bestämmer om han har tystnadsplikt eller inte. Så han kan inte tvingas att motivera sitt beslut. Inte för ansvarsnämnden, inte för tingsrätten och inte för Lena heller. Biskopens nej innebär yrkesförbud inom Svenska kyrkan. För biskoparna i Sverige har kommit överens om att inte prästviga en person som en gång nekats. Så Lena får vänta, antingen på att biskop Eckerdal ska ändra sig. Eller också på att man gör en ny bedömning av hennes lämplighet. Sen är naturligtvis biskopar vanliga människor, de också. De kan möjligtvis göra misstag. De kan ha olika talanger när det gäller att bedöma människor. Det finns en praxis att om någon är stoppad i ett stift så bör man inte ta upp det förrän kanske 5 år har gått. Men Lena känner att hon inte kan vänta i 5 år. Hon är 55 år och har man, barn och barnbarn i Sverige. Det är ju in i den svenska kyrkan jag har velat gå hela tiden. Hur kan det vara möjligt att en enda människa kan tala och hela den svenska kyrkans vägnar? Och kunna påverka hela den svenska kyrkan? För riket är ditt. Och makten och äran i evighet. Amen. Kalla fakta är slut för ikväll. Och nu dröjer det 3 veckor tills ni ser oss nästa gång. Vi har fått flytta på oss för hockeyslutspelets skull. Så titta på hockey under tiden så är vi tillbaka igen tisdag den 31 mars. Vi ses då!